girlbudskap, vad är det? Budskap. Att, åh gud. Nej, men jag har ingen sån här quote. Jag är mer så här, ställ dig i spegeln, säg 10 magiska saker om dig själv och så kommer du ha en fett bra dag. Grymt. Och speciellt efter, känns det skönt att ha lagt ner bloggen? Du slipper ju väldigt mycket att ha som du var en anledning till att lägga ner den. Är det skönt att slippa sånt nu? Ja, men jag ska dra i bloggen nu igen. Men, nej men för att jag mår så jävla bra just nu och känner att jag är redo att, alltså jag saknar bloggen och jag saknar ju mina så här, mitt stora fanbase där. Sen nu är jag i ett helt annat stadie med hatkommentarer, kom ät mig, jag bryr mig inte liksom. Men då mår du bra tack vare om någonting eller att du har liksom recoupat, vad man ska säga? Nej men jag har bara haft så här, 8 veckor nu där jag bara har levt life och typ mår bättre än någonsin. Så att jag är så här, jag vill, du vet när man är taggad på allting. Det är lite där jag är nu. Har du något annat du ska ändra i framtiden? Ta tillbaka, ta bort eller så här? Inte läsa bloggkommentarerna. Alltså det ska jag inte göra. Om du menar just det. Ja. Nej, alltså... Just nu, jag ska flytta till en ny lägenhet på Östermalm och det ska bli jävligt trevligt. Ja. Det är så skönt att vara singel. Jätteroligt. Alltså, jag verkligen älskar mitt liv just nu. Det trodde jag inte att jag skulle säga för några månader eller veckor sedan. Men wow, jag älskar livet. Gud vad skönt. Hur ska du liksom ta in den här nu? Ta fram den här positiva energin upp i framtiden också. Hur ska du ta den vidare? Bara att omges med människor som jag liksom får positiv energi av och där bara relationerna går framåt. Där allt bara är enkelt och positivt och peppande. Alltså det är liksom där jag vill spendera min tid med människor med.